Ja, jag befinner mig i centrum av Mölles småbåtshamn. Man kan gå omkring här och det finns mycket mat att köpa man vill och så här, och mycket båtar. Och på kullarna upp här är det väldigt vackra hus och en underbar utsikt när man kommer från andra hållet. Men samtidigt så är det egentligen inget ställe för mig. Det är lite societet, typ som Åre var lite grann, och Stureplan.